Idag befinner vi oss i riktigt fina Pinot Noir där vi ska kika på ett välskött radhus i soligt läge. Följ med in! Huset ligger i ett gated community och från den gemensamma gatan kommer vi in på en stor terrass. Vi kommer vidare in i matplatsen, vardagsrummet och köket. Och härifrån hallen så har vi ett riktigt snyggt renoverat badrum, två sovrum och en patio. Och inom en kort promenad från bostaden så har vi den otroligt fina sandstranden som sträcker sig från La Mata till Guardama. Så för mer information om det här mysiga huset kan ni kontakta mig hos Scandiamäklarna. Välkommen hem!